Hallo, hey. Hey. Och vad mycket du sparkar. Teresa. Det är ganska mycket fart och rörelse i dig. Just nu vill du inte vända dig om, utan du håller mest på att sjunga för oss. En bubbel serenad. Hej. Hej. Hallå. Vad gör pappa för något? Vad gör pappa? Hej. Hej. Ska jag skicka det till farmor? Jag tror jag gör det. Hallå. Hallå. Ja. Åh, är du alldeles tyst när pappa pratar?